Välkommen tillbaka till Spöke på bild, del nummer 15. 15. Ja. Det här är ju avsnittet av programmen där vi analyserar de klippen ni skickar in tillsammans med er. Mm. Jag vet att det är många som har frågat efter de här avsnitten och ja, det är jättekul och tack för alla bilder som har kommit in. Som sagt, det som gör det speciellt är att vi ihop analyserar dem, vi gör vår analys, ni kommenterar vad ni tror och så försöker vi hitta en gemensam nämnare i det här. Och har vi tur så åker vi också ut till de här ställena sen. Mm. Jag tycker att det är hög tid att börja, så vi sätter igång med bild nummer 1. Så det är inskickat av Andrea och det är hon, och det var en kollega till henne som fångade det här. Det är någonting som gömmer sig nere i kulverterna. Hon skriver det kanske inte konstigt, då har jobbat på ett äldreboende, men vi kollar och ser vad vi kan hitta på den här bilden. Den här kulverten är ju speciell då, när man går i sådana skäl. Det blir Furunäset till exempel. Mm. Vi var där nere. Lamporna var tända men det är fortfarande ett obehag där nere. Men om man tittar på den här bilden då. Vi har någonting som står längst ner i korridoren. Längst bort där. Ja. Och det här är ju lite intressant. Om man zoomar in den, vad skulle man säga att det var? Det ser ut som någon form av lite mörkare gestalt. Men det är lite vitt upp och lite vitt där i mitten. Men det är något som sticker ut vid korridoren i alla fall. Som gör någon, kastar någon form av skugga. Mm. Eller att det är någon form av gestalt, beroende på hur man nu ser det. Mm. Man har ju med lamporna som är i korridoren som lyser upp vissa partier och så har de lite mörkare partierna. Längst bort så finns det ju ingen lampa och du har ju ett mörker säkert, för det är säkert sensorer kan jag tänka mig när man går. Den inte tänt upp, för du har, jag tror inte det sluter utan det är väl från andra hållet också. Ja, den går runt och så sticker den. Ja. Ja, det är frågan vad som antingen reflekteras eller om det är något som faktiskt tittar fram där. Mm. Jag säger så här, tittar man nu när vi har zoomat in bilden också så allting är ju fortfarande pixligt. Det känns ju också som att det ligger som original i bilden, för det pixlas med. Sen kan det göra så att de har haft en jättebra upplösning, lagt dit den här och som sparar ner den i mindre så blir det pixligt när du förstår det. Absolut. Men det är som vi utgår ifrån att det här är genuina grejer ni skickar in till oss. Och det här är i så fall rätt häftigt fångat alltså. Mm. Vi har sett några enstaka sådana här klipp. Vi har ju sett vår syster hon fångar. Hon är sjuksystern där. Ja, också på ett äldreboende faktiskt. Jajamän. Hon sitter i en fotölj och den är tagen med mobil. Mm. Och den blir också så här fixlig då när man måste zooma in. Mm. Häftigt just när det är alltså, kulvertar och sådana saker. Det är ju där oftast man faktiskt transporterar när man går bort. Yep. Man förvarar i någon form av kylrum kanske. Så det är ju en rätt så aktiv del i huset säkert. Så att visst, det skulle mycket väl kunna vara att det är faktiskt någon som står och tittar där. Mm. Det är ju så här, tittar man ur den paranormala vinkeln och vart det är, så är det mycket troligt att man har fångat det. Men tittar man ur den logiska är det ungefär som jag förklarar. Du har haft en bra upplösning, du lägger dit någonting, du bantar ner den och sen när du ska zooma in i den så blir den pixlig. Mm. Så det finns ju olika aspekter där. Men det är ju så här, det är så man måste göra när man jobbar med det här. Man måste analysera det från alla olika kanter och håll. Men är den en paranormal, då är det ju jävla häftig bild. Ja. Jag önskar jag själv att få en sån här. Klockrent. Mm. Men vad tror ni? Det är det som är det viktigaste. Så kommentera vad ni tror om den här bild nummer 1. Bild nummer 2 är skickat av Rebecca. Och det här är hennes vän som har tagit det på en övergiven plats. När man då ljusar upp bilden lite grann så tycker man att man ser någonting till höger. Och personen hon ryser varje gång när man ser den här bilden. Så tycker vi kolla och se vad de har fångat. Jag ryser bara att se det här. Vilket rum. Ja, precis. Bara, jag vet inte riktigt vad de är. Det är en övergiven byggnad. Ja. Som sagt, det finns ju sällan övergivna byggnader som inte har en ägare. Så tänk på det innan ni går in. Ja. Det är en sak. Men tittar vi på bilden. Yep. Och kollar man på vad de har fångat då. Så man tittar lite längre bort. Så, och hon har ju brightat upp bilden, det ser man. Yep. Riktigt intressant. Om det är bara de som är där. Och om inte det där är någon form av glasfönster, någonting som gör en reflektion av dem själva när de tar bilden. Så är det riktigt häftigt. Ja, det är en av de creepigaste bilder man kanske kan få när man är på ett ställe. Och du vet om att ni kanske är två personer eller du är själv där inne och du tar det fotot. Men den logiska grejen är ju då också att när du tar fotot och du ser det på plats till exempel, gå dit. Titta om det är någon person. Jag menar, det kan ju finnas uteliggare också som har tagit sig in i de här övergivna byggnaderna. Mm. Det är en stor grej som man måste också ha i anseende när man är i övergivna hus. Att man kanske inte är själv, att det finns fysiska människor där inne också. Mm. Och den här personen kanske ställer sig upp då och säger, men herregud, vad gör du där inne? Jag vill inte störa mig, bara stå där. När det har blivit upprightat så kan jag tänka mig att det har varit ganska mörkt just där inne. Mm.
med ett litet bakljus. Men är det inte det som de kanske lyckas fånga? Jag vill ju säga att det är en man direkt. Ja, det känns som en mansfigur som står där. Och är det inte som sagt de själva i bild att det blir någon reflektionsyta så här? Ja, det är, jag tycker det är intressant. Mm. Och att de inte har fejkat dit det på en vis. Men om vi utgår för att det inte är det så är det, ja, men, riktigt intressant. Bra bild, bra fångat. Precis, och vi låter den här vara öppen. Den här vill jag gärna höra er en kommentar på. Mm. Så skriv i kommentaren vad ni tror det är, vad de har fångat det. Mm. Då har vi kommit fram till bild nummer 3 och den är tagen av en tjej som heter Sofia och i april 2018 så tog hon en bild på flygplanet ner till Grekland. Det låter skönt. Mm-hmm. Hade man önskat nu i mörkret. Yep. I efterhand så såg hon att det var en kille bakom henne och hur hans ansikte blev. Det var ungefär som att någonting kom ur hans mun. Mm-hmm. Vi tycker vi kollar och ser om vi kan se någonting komma ur hans mun. Ja, här ser vi henne. Hon sitter och hon har en bilden är ju tagen mellan sätena som en selfie här. Mm. Så zoomar vi innan och så tittar vi på vad han är på väg att få ut ur sin mun. Men det kan man hålla med, det ser ut som en, nästan som en rök som är på väg ur. Man får väl inte röka på plan Nej. Så. Väldigt diffus. Jag vet inte om man har någonting framför sig, det vet man inte heller om det är någonting grått som är i den där färgen just. Men, ja. Eller är det plastglas som man dricker vatten ur? Som han har tryckt in i munnen och ska skoja. Det är svårt. Ja, han ser väldigt glad ut. Ja, han ser väldigt glad ut. Jag tror hon sitter och håller på och skojar. Hon ser väl kanske det eller hör det. Så hon tar en bild i samma läge just när de håller på att skoja där bak. Jag vet inte, var det en klassresa eller åkte de på semester? Eller? Jag vet inte. Men, Jag vill säga att de håller på att busa där bak. Men mest tror jag att han har tryckt in något plast i munnen. Just. Eller? Ja, det kan vara plast faktiskt. Ja. Men jättesvårt att säga faktiskt. Ja. Det är lite pixligt. Ja. Mm. Den här måste ni skriva vad ni tror. För det här vill jag gärna veta vad ni tror han har. Det är på väg. Det är inte ektoplasma i alla fall. Nej. Ja, den är ju lite speciell. Det är svårt att säga. Ja, väldigt svårt. Hela munnen för med glasback kanske. Jag vet inte. Nej, men det var... Ja. Kommentera, vad tror ni att det här var? För den här behöver vi hjälp med. Den är väldigt speciell. Ja. Och som sagt, det ser ut som verkligen inte kommer ut någonting ur munnen på honom. Ja. Ja. Ja, den är skum. Ja. Men kommentera ni, vad tror ni? Yep. Då har vi kommit fram till bild nummer 4 och den är tagen av Rebecca. Det är en bild som tog 2013. Hon är på en klassresa med universitetsklassen och de hade övernattat i ett vandrarhem i Östergötland. Bilden är tagen med mobilkamera med ganska dålig kvalitet skriven också. Och under övernattningen så upplevde de flera rätt så här kusliga och en ganska olustig känsla i det här huset. De upplevde som att de inte var själva i huset. På morgonen efter övernattningen så tog man en bild för att visa hennes mamma var de hade varit. Och ingen befann sig i huset. Alla klasskamrater stod utomhus i kö för frukost. Upptäckte ingenting konstigt i början, men när hon då kollade igenom bilderna och skulle visa den för sin mamma så tycker hon att de ser någonting som kikar fram bakom den gardinen. Jag tycker att vi kollar på det så får vi se vad hon har upptäckt. Mm. Ja, tittar man på den första bilden på själva huset har jag en skön känsla. Mm. Jag gillar de här äldre husen. Här ser man på att de har gått ut och tagit bilden i frost. Ja. Men det är där de har ritat pilen då, som det är någonting i fönstret. Någon liten gardin och det ser ut som någon vitt som tittar fram nu. Vi ska kolla på nästa bild då. Och där har vi ju någonting då som ser ut som ett ansikte. Den är ju lite speciell. Mm. Vänta. Var kom den här ifrån? Tittar man här lite närmare på det här fönstret där i hörnet och då ser det faktiskt ut som det är någon som tittar ut. Vi vet att det har varit frost ute, kan det bli frost på rutan? Är det någonting som hänger? Är det en molngrej som hänger i fönstret? Mm. För färgen om man tittar gardinen är lite mer gulvit och det som är där är lite mer vitt, gråvitt som man säger så. Och återigen det med ansikten i fönstret har vi pratat om tidigare, att man kan se reflektioner av det. Men man vet lite för lite om det här, förutom att man beskriver den här känslan och den är ju för sig viktig. Ja. Och ska man inte förringa, men just det här med det här ser ut som lite alien-ansikte om man är ens första anblick sådär. Men den är svår. Jag tycker den är jättesvår här igen. Jag säger så här, vi vet ju inte riktigt hur ska ett spökansikte se ut. En energis ansikte se ut. Är det så här de ser ut? Skriv gärna i era kommentarer vad ni tror de har fångat där. Men själva grejen är ju verkligen så att någonting tittar ut mot dem om man tittar här. Så det är ju rätt häftigt. Men det är som sagt, kanske hängde saker i fönstret som gör det här. Mm. Så kommentera vad ni tror det här är. Ja. Då har vi kommit till det här avsnittet, sista bild och det är inskickat av Hasse. Och här skriver han att hans fru var på en sån här kick-off i Vasamuseet i Stockholm. Hon tog lite bilder med några mellanrum. Det de tycker sig att det är någonting som fastnar i bakgrunden av den här bilden. Så vi kollar på den här bilden.
Så här ser vi då två personer som sitter och har, det ska väl äta kanske. Och vi har lite andra som går i bakgrunden. Men just bakom vid, jag vet inte, är det en entré där eller någonting? Ja, som en entré eller vid axeln bakom den här personen som sitter till vänster i bild här. Så är det ju någon form av skuggfigur. De andra kan man urskilja då med, ja, med kläder och med, ja, allting. Men den där blir väldigt, väldigt mörk. Mm. Och vad kan man tro att det där kan vara? Jag tror att det där kan vara en person faktiskt som går där bakom. Det känns så tidsenligt, kläderna också. Och när jag menar med tidsenligt betyder det att det känns som att det är nutida människor som har en kostym på sig. Precis, och man tycker att man kan se ena handen i bild också, lite mörkare. Och personen, de andra står ju mot ganska ljus bakgrund, medan den här står mot en ganska mörk bakgrund. Och det är klart, beroende på hur kameran tar bilden och hur blixten och det träffar, och hur ljusen är mot kameran, så blir det vissa mörka partier och då kan ju en människa i stort sett försvinna. Vi har sett innan på bilder också. Absolut. Och sen är de ju i rörelse de flesta här. Mm. Och det är därför de blir lite suddigare, för fokusen ligger lite längre fram här. Ja. Men det... Så det är ett intressant ställe vad som vi ser. Det är en intressant plats som många har berättat där också, att man upplever saker. Skulle det kunna ha varit någonting annat i och för sig. För den är ju som väldigt, väldigt mörk den där. Det enda som man ser lyser upp lite grann, det är den väggen där vid sidan om dörren. Eller den pelaren kanske. Ja, det är en sån här bild. När man tittar på den så vill man ju titta på andra detaljer också. Jag vill ju titta på de andra våningarna här uppe. Och det är speciellt att just bara se det skeppet. Det är ju inte helt fel. Nej. Jag tror nog det är en logisk förklaring. Att det är en person som går där. Som går förbi bilden. Precis. Men vad tror ni att det är? Är det någon som har varit här på Vasamuseet? Har ni upplevt grejer? Ja. Har ni sett liknande? Ja, och känt känslor och sådär. Om att det är något konstigt där. Mm. Berätta gärna om dem. Skriv och kommentera och dela era upplevelser till oss. Det var alla våra bilder för den här veckan. Vad tyckte ni om dem? Spännande? Ja, absolut. Alltid spännande. Vi är tacksamma för alla bilder som kom in och alla klipp ni skickar också. Så har ni fler videoklipp så sänd dem till våran mail. Vi kan ta det här direkt. Var ska ni skicka dem? Skicka dem till info@laxton.se. Yes. Så tar vi hand om dem och analyserar dem tillsammans med er självklart då. Jajamän. Det var allt för den här veckan. Hoppas ni gillat det här. Så syns vi igen nästa vecka i Spöken på bild.